Brist för ledningen och görs första mål i den här matchen. Målet gör nummer 10, Stefan Stålberg. Damer vann damcupen den här femvandardagen. Så vet ni det, får vi se vem som vinner av färglagen här. Nu är det avgift, men det här är slut. Thank you.
I'm going to do
Thank you.
Målet är från nummer 20, Mats Persson.
Bra, Janne! Härligt!